Ni kan också kombinera fasmätningarna. Här presenterar jag 2 metoder för fasmätning. Till exempel, första är vi skriver där linjär kombination. Det är linjär kombination. Det är fas 1 för den första signalen och fas 2 för andra signalen. Då när jag skriver fas i termer av frekvens och tid, jag skapar en ny frekvens. Då jag har skapat en ny signal. Så om det är matematisk formel för första fasen och det är matematisk formel för andra fasen. När jag kombinerar den, gör en linjär kombination av dem, kommer jag till en ny formel där. Men tänk att om A och B är kända och bekanta, vi vet dem, vi kan lösa båda ambiguities samtidigt. Du kan tänka att det är ett okänt. Ja, det är det. Den linjära kombinationen kallas narrow lane. Det betyder att A1 är lika med A2 är lika med 1. Det kallas narrow lane på engelska. Det är likadant med vad vi har gjort tidigare. Och om vi använder A1 och A2 på det här sättet, A1 är 1 och A2 är minus 1. Den kallas white lane kombination. Och vi kommer till det. Varför gör vi så? Så om jag använder A2 på det här sättet, när jag sätter den linjära, det här kombinationen som är faktiskt en linjär kombination används för eliminering av ionosfärens påverkningar. Om det är på det här sättet, det är minus här, det är A2 till exempel, det är A1. Om jag använder den, det används för periodvaldetektering eller cyclistic detection. Cyclistic på engelska. Så varje kombination har ett mål. Vi kombinerar signaler för ett särskilt mål. Inte bara för att skapa en ny signal.